På 50-talet hävdade ett amerikanskt reklambolag att de lagt in bilder på popcorn och Coca-Cola i en biofilm. Bilderna visades gång på gång, men så snabbt att ingen la märke till dem. Företaget påstod att försäljningen ökade enormt. Men ökade verkligen försäljningen, eller var allt bara en bluff? Ikväll ska jag försöka påverka och plantera bilder i ert undermedvetna. Ni kommer att få se en kort film som innehåller dolda budskap. Ett så kallat SPF-test, subliminal påverkan i film. I filmen kommer vissa av att märka att man får lite ökad hjärtsekvens och lite handsvett. Det är helt okej, ni behöver inte oroa er. De utöver som har dåligt hjärta, epilepsi eller lider av migrän och barn under 12 år bör inte se det här klippet. Och det räcker inte med att blunda, utan ni får hålla handen framför ögonen. Ni där hemma kan vara helt lugna. Det här kommer inte att påverka er. Titta på filmen noga nu. Varsågoda. Hasse, ja. Jag tänkte höra om du skulle kunna hjälpa mig. Absolut. Du kan sitta kvar i soffan. Jag tänkte att du ska tänka på ett djur. Precis vilket du vill. Gör det nu. Sofia, skulle du kunna ge pappersblocket där och ge det till Hasse? Jag vill att du ska skriva ner det här. Visa det inte för mig eller för kameran. Så återkommer jag till dig senare. Är det okej? Du pratar svenska, ja, förlåt. Okay? Jag är så fokuserad på det här djuret. Ja, det är bra. Jag gillar det. Tack. Jag kommer tillbaka till dig snart, Hasse. Där ska jag se. Nu vill jag att ni alla här i publiken ska tänka på en enkel geometrisk form. Gör ni det nu? Bra. Jag vill välja en av er slumpvis. Så jag kommer kasta ut den här ballongen. Den som tar emot ballongen ska ställa sig upp. Är ni beredda? Ja! Prova den här sidan istället. Är ni beredda? Ja! Så ska låta. Då kör vi. Där. Hej! Vad heter du? Fredrik. Fredrik, du ska ställa dig upp, Fredrik. Absolut. Välkommen hit ikväll, Fredrik. Tack. Vilken geometrisk form tänker du på? Fyrkant. Fyrkant? Yes. Okay. Bra, mycket bra. Hur många var det här inne som valde en fyrkant? Alla räcker upp en hand. Ja, nästan 50-60% av er. Mycket bra. Bra, tack. Det är nämligen så. Du kan sätta ner, jag kommer tillbaka till det. Det är nämligen så att på scenen här, bakom skynket, så hänger min griffeltavla. Och på den har jag skrivit de dolda budskapen som finns i filmen. Ni kommer få se på den lite senare. Nu vill jag att ni alla här inne ska tänka på ett av dessa tre föremål. En såg, en symaskin eller en stol. Gör det nu. Skulle du kunna kasta vidare ballongen? Kasta den bakom dig, till precis som du vill där. Bra. Hej! Har du som ställer upp? Vad heter du? Michelle. Michelle, välkommen hit ikväll. Tack. Vilket föremål tänker du på? Stol. Stol? Mm. Bra, tack så mycket. Varsågod och sitt. Nu vill jag att ni alla här ska tänka på en känd person. En känd person, gör det nu. Michelle, skulle du kunna kasta ballongen lite lätt bakom dig där? Hej! Har du lust att resa dig upp? Tackar. Vad heter du? Janne. Janne. Vilken känd person tänker du på, Janne? Carl Bildt. Carl Bildt? Ja. Perfekt. Tack så mycket för hjälpen. Du kan få behålla faktiskt ballongen som en souvenir. Tackar. Tack. När du kommer hem ska du lägga den under huvudkudden. Prova det. Nej. Var det någonting i filmen som fick er att göra de här valen? Nej. Och inte heller hade det spelat någon roll vem utav er som hade tagit emot ballongen. För ni alla hade gjort samma val. Men det kändes precis som fria val, inte sant? Ja, vi valde ju först en
en fyrkant, inte sant? Var rätt? Ja, och sen så valde vi en stol. Och sen så tänkte vi på Carl Bildt. Bra. Det är helt rätt. Var det någonting som fick jag att påverka? Nej. Men min fråga till er är också, precis som det här i amerikanska biofilmen, så var det ju någonting som fick jag att göra de här valen. Vi ska titta. Och när jag kläpper mig fingrarna så kommer alla de här bilderna som har i ert undermedvetna nu, kommer nu att försvinna. Bra. Nu ska vi se hur det gick här idag. Först, vi hade en symbol och det var en kvadrat. Senare så valde vi en stol, stämmer det? Ja, precis. Tack. Sen tänkte vi på en känd person och där har vi Bildt, Carl Bildt. Just det, Hasse. Hasse sitter ju och tänker på ett djur. Vilket djur tänker du på? Flundra. Flundra? Flundra. Jo, där har vi en flundra, ser du? Och tvivlar ni på det så står det verkligen flundra där. Nej, det är inte sant. Tack så mycket! Tack! Tack Hasse! Tack alla publiken! Ja, jag ser verkligen.